Följ med på vår verksamhetsberättelse för 2021 på 5 minuter. Funktionsrätt Stockholms län är ett samarbetsorgan för 44 medlemsföreningar inom Stockholms län. Genom våra föreningar representerar vi 70 000 medlemmar med olika erfarenheter av funktionsnedsättningar. Vi har en demokratisk grund och varje medlemsförening har en röst i vår verksamhet. Vi är partipolitiskt och religiöst obundna. Samverkan. Vi har ett samverkansavtal med Region Stockholm. Genom det har vi möjlighet att påverka regionens 5 kärnverksamheter för att göra Stockholm mer tillgängligt. Nu ska vi berätta om arbetet som vi gör kring de här 5 områdena. Kollektivtrafik för alla. I år har vi bland annat drivit frågorna om att ha kvar tågvärdar på pendeltågen, tillräckligt antal resor efter behov i färdtjänsten, slopad samåkning i färdtjänsten, sammanhållen och tillgänglig land- och sjötrafik i hela länet. Och vi vill också att kollektivtrafiken ska samarbeta över länsgränserna. Hälso- och sjukvård för alla. I år har vi bland annat drivit frågorna att hjälpmedel ska vara kostnadsfria, att vården ska vara personcentrerad, att övergången från barn till vuxensjukvården ska fungera, att digitala tjänster i vården ska vara tillgängliga samt att alternativ till digitala tjänster i vården ska finnas. Kultur för alla. Vi har drivit frågorna. Alla invånare i Stockholms län ska kunna vara delaktiga skapare av kultur. Kulturskapare, kulturutövare och konstnärer med funktionsnedsättningar ska ha samma möjligheter att utveckla sitt konstnärskap. Kulturutövning för barn och unga med funktionsnedsättningar ska prioriteras. Arbetsmarknad för alla. Vi arbetar med insiktsutbildningar på regionens nämnder och förvaltningar. Målet är att Region Stockholm ska vara en rättvis och jämlik arbetsgivare och erbjuda personer med funktionsnedsättningar anställning på samma villkor som personer utan funktionsnedsättningar. Region Stockholms arbetsplatser ska vara universellt utformade. Digitalisering för alla. Under året har vi strävat efter dessa mål. Inom Region Stockholm ska det finnas tydliga riktlinjer rörande digital tillgänglighet som är universellt utformade. Det måste finnas alternativ för de som inte använder digitala tjänster eller inte har bank-ID. Vi har också arbetat för ett särskilt samverkansråd kring digitalisering i Region Stockholm. Dialog med politiken. Utöver samverkan har vi på Funktionsrätt Stockholms län regelbundna möten med alla politiska partier i Region Stockholm. Vi har som vana att bjuda in till möten för det är viktigt att diskutera intressepolitiska ämnen direkt med de som har möjlighet att påverka. Temaår 2021. Under året har vi haft tema funktionsrättskonsekvensbeskrivning, FKB, och vi har skapat en handbok. FKB är ett verktyg som används för att ta vara på behov och förutsättningar för personer med funktionsnedsättning. FKB ska användas när vi pratar med beslutsfattare i Region Stockholm. Intressepolitiska aktiviteter. Järvaveckan anordnas av stiftelsen The Global Village. Vår ordförande Annika Hessler deltog i ett panelsamtal på temat hur det är att leva med funktionsnedsättning i Sverige idag. Annika lyfte vikten av att införa FKB. Internationella funktionsrättsdagen äger rum den 3 december. I år bjöd vi in politiker från de 8 politiska partierna på ett digitalt samtal. Insiktsutbildning, vad är det? Den handlar om mänskliga rättigheter och att möta och bemöta personer med funktionsnedsättningar på rätt sätt. Det sker genom normkritik och praktiska övningar. Vi utbildar politiker och på regionens förvaltningar. För att förbättra politiska processer svarar vi på remisser. I år har vi besvarat 12 olika remisser. Alla våra remissvar finns att läsa i sin helhet på vår hemsida. Vår podcast heter Funktionsrättspodden. Podden är ett bra sätt för oss att nå ut med intressepolitiska budskap. Du hittar podden på vår hemsida. Den finns även som text. Vi finns även på Facebook och Instagram. Tack för detta året. Vi ser fram emot att fortsätta vårt arbete.